Nu ska vi prata om tänder, och ju mer man sätter sig in i problemet tänder så inser man att det är väldigt mycket laddningar, det är klassfrågor, det är sjukdomar, allt möjligt är relaterat till tänder och munhålan. Först ska jag hälsa Kristina Werner, välkommen hit, som ju möter människor i det här första stadiet med när man har lite allmänna problem kanske. Och sen har jag bjudit in Björn Klinge som är professor och övertandläkare i bland annat tandlossning. Och när man ser, ja du får väl säga själv, vad tänker du Kristina när du ser? Ja, det här är knepigt. Alltså, vilka frågor ska jag ställa till den här patienten? Hur ska jag börja? Eller hur känner man inför en professor som ler och har såna tänder? För det är inte så vanligt. Det är en klassfråga verkligen. Ja, det är ju det. Och det här, det är viktigt att påpeka att det här är inte lytes komik. Jag gjorde de här tänderna därför att på min arbetsplats på Karolinska institutet, där jag hade min huvudsakliga sysselsättning då, dit hörde kliniken för hemlösa, tandvård åt hemlösa. Och då hörde jag många gånger berättelsen om hur de blev bemötta med en ris i mun, kort och gott. Och de berättade också solskenshistorier, hur livet förändrades när vi återskapade ett leende. Och då tänkte jag att kan det verkligen vara så som de beskriver det? Så då lät jag våra duktiga tandtekniker göra en avtagbar protes till mig. Och så råkade det vara så att precis när jag hade gjort den här så skulle jag vara i en morgonsoffa och debattera tandvård med socialministern. Och det fick, får jag väl förenklat säga, mycket stark effekt både på programledare och socialministern. Därför att idag är det inte heller självklart att alla har råd att skaffa sig en bra tandrad, utan det är dyra saker. Ja, samtidigt som vi har världens mest generösa så kallade högkostnadsskydd i tandvården så är det ändå så att det är väldigt många som får avstå tandvårdsbesök av kostnadsskäl. Men man kan väl säga då att det billigaste sättet att inte få en sån mun är att sköta sina tänder. Absolut. Och det kan man göra ganska enkelt, eller hur? Ja, alltså grundförutsättningen för att bibehålla och ha en god munhälsa är ju att man regelbundet borstar sina tänder morgon och kväll med fluortandkräm, och att man gör rent mellan tänderna. Det slår ju ut allt annat som finns att erbjuda, så att säga. Hur bra är vi på det då? För jag tänkte säga till dig att min bild är nu, eller känsla, att ungdomar slarvar mer än vad man gjorde tidigare. Ja, alltså, själv tillhör jag ju det som man brukar lite skämtsamt kalla heavy metal-generationen. Jag var ju väl lagad med amalgam när jag växte upp och hade mycket metallfyllningar. Och vi har ju gett, kan man säga, arv till de som är födda på 70-80-talet i varje fall, att ha väldigt god tandhälsa. Och nu är det som, nu börjar den generationen bli föräldrar. Och de tar det för självklart, detta med god tandhälsa. Och man glömmer bort lite grann då att egeninsatsen är liksom förutsättningen för att kunna ha denna goda tandhälsa. Och det är också så att föräldrarna, upp till barn är kanske 10 år eller drygt det, behöver stödja sina barn, hjälpa dem med munhygien. Och det där, om man som förälder har tagit det för självklart att tandhälsan är god, så är det inte heller längre så självklart att man behöver hjälpa sina barn, för det ska vara bra. Och då kan det börja se ut så där så småningom, för jag har sett siffror nu på att det här är verkligen en folksjukdom, tandlossning. Absolut. Och att 40% har det på ett eller annat sätt. Problemet med tandlossningssjukdom är ju att det är en långsamt förlöpande sjukdom, så du märker ju inte i ett ögonblick att sjukdomen håller på att utvecklas. Utan den kan ju pågå under flera år, kanske flera tiotals år innan det blir så dramatiskt så att tänderna lossnar och faller ut eller tas bort. Vi tittar på en bild som jag vet att folk reagerar starkt på. Det är någonting med tänder. Det finns en otäck bild som visar just tandlossning, hur det kan se ut. Du får beskriva det, Björn. Ja, här är ju en patient som bara har kvar några tänder, och den tanden vi ser mitt i bild här har en omfattande tandlossning, och vi använder en metalllinjal, kan man säga, en sond här, för att mäta hur mycket fäste som finns kvar. Och i det här fallet så vill
patienten väldigt gärna ha kvar med tänderna. Och då får vi göra vad vi kan för att få den här inflammationen att läka ut så att tanden sitter stadigt kvar i käkbenet. Då kanske de sitter, som sitter hemma och tänker, det här kan inte hända mig. Men det här kan hända vem som helst om man missköter sina tänder, det är så? Ja, det kan, alltså en förutsättning för att de här sjukdomarna ska utvecklas, det är att man har bakteriebeläggningar i eller vid tandköttskanten. Man har en infektion som leder till en inflammation. Sen har vi olika benägenhet för att den här sjukdomen ska bli mer eller mindre allvarlig. Och det är ju en ärftlig komponent som vi inte kan göra någonting åt. Däremot så är det ju inte en hopplöshet. Ibland när man säger att det finns ett starkt ärftligt inslag så tänker man att ja, men då kan jag ändå inte göra någonting åt det. Men desto större anledning att sköta sig. Mm. Och att se till att ha regelbunden kontakt med tandvården. Mm. Möter du, det finns ju många sjukdomar som är relaterade till vad som händer i munnen. Och jag vet att du var inne på att du möter patienter ibland som har, vad är det, nackproblem? Ja, alltså munnen är ju första biten av mag-tarmkanalen. Mm. Det är precis starten här hela vägen. Och jag tittar i hals ganska ofta då, om någon söker för ont i halsen förstås, vanliga förkylningar. Så det är ju en rutin varenda dag. Men samtidigt så plockar jag in lite annat material också. Det som man kan titta på, det är kindpåsarna. Om det finns några pressningssignaler, att det här är en person som pressar tänderna. För då kan det vara ett veck här inne. Mm. Här inne. Och det kan ju ibland förklara spänningshuvudvärk, nackskuldeproblem. Jag vet inte, han pratade också om att man kan få lite surr i öronen och det där. Mm. Men det där är väldigt intressant att titta på för att det varierar så mycket. Och då handlar det väldigt ofta också om stress. Där man kanske får en bettskena för att lätta på trycket. Ja, precis. Men man kan också lätta på stressen kanske. Vad är det för sjukdomar som det handlar om i munnen? Alltså i munnen så har vi ju då infektion, bakteriebeläggningarna som leder till en infektion. Och så får man en försvarsreaktion, en inflammationsreaktion. Väldigt länge så är det som att man har trott att munnen är skild från kroppen. Mm. Så att det som sker i munnen är liksom lokalt där. Det har ingen kontakt med övriga kroppen. Men nu börjar man förstå att faktiskt munnen är en del av kroppen. Och då är det också så att den blodcirkulation som kan föra med sig infektion, inflammation, kan ta ut det i förstås hela kroppen. Och man vet då att de här ämnena, dels bakterier från munnen, dels inflammationsämnen från munnen, påverkar blodkärl till exempel i övriga kroppen. Jag har tagit med en bild där man ser faktiskt hur vilken otrolig kontakt det är från munnen till hela kroppen. Vad är det här? Ja, det vi ser här är blodkärlen som går till huvudhals. Och man kan nästan med den här bilden förstå att saker och ting har en väldigt god möjlighet att föras ut i blodsystemet i kroppen i övrigt. Vi har inget ställe på kroppen som är så väl blodförsörjt som munnen. Mm. Det är intressant. Och då lär det ju vara alla möjliga sjukdomar, cancer och ja, man har intresserat sig under senare år för framförallt kopplingen med hjärt-kärlsjukdomar och tandlossningssjukdom. Men också reumatoid artrit, diabetes. Och det finns också studier som visar på kopplingen med cancerutveckling. Och möjligen är det då så att det är en individ som har ett nedsatt inflammationsförsvar kan man säga. Immunförsvaret sitter väl också väldigt precis mycket i munnen. Men barn som stoppar en grej i munnen är kanske bra att provocera immunförsvaret också att skaffa sig antikroppar. Så kan det vara. Mm. Sen det andra du nämnde hastigt med demenssjukdomar och Alzheimer och så, där diskuterar man möjligen en lite annan bakgrund. Nämligen att det finns ett enormt signalflöde från tänder upp i hjärnan. Och om man tar bort tänder så släcker man ut det signalflödet. Och det finns då väldigt välgjorda studier som visar på starka samband mellan demensutveckling och antal tänder. Det betyder inte att det självklart är så enkelt att det ena orsakar det andra. Men en möjlig förklaring är detta med signalsystemet. Och väldigt spännande studier pågår, inte minst på Karolinska institutet, där man tittar på, går det att återskapa det här signalflödet?
om du har tagit bort tanden. Ja, det var det jag tänkte. Och så sätter in konstgjorda tänder. Och sätter in ett implantat, ett titanimplantat som växer fast i käkbenet. Mm. Kan du då återskapa det signalflödet? Och de preliminära data som finns tyder på att det troligen är möjligt. Så det här är ju ett otroligt intressant forskningsområde. Du har ju med dig ett lite mer hoppingivande exempel också här. Före och efterbilder. Här kan man se... Ja, det här är en individ i medelåldern som inte har skött sina tänder så särskilt väl. Vi ser mycket beläggningar på tänderna. Vi ser de svarta banden där. Det är mineraliserade bakteriebeläggningar, alltså tandsten. Och vi ser också att tandköttet är väldigt rött och svullet. 37 år gammal är den här personen. Ja. Mm. Och ska man komma till rätta med det här, då behöver man ju hjälp från proffs, en tandhygienist eller tandläkare som gör rent tänderna och också ger rent under tandköttskanten. Men det förutsätter förstås att patienten själv hela tiden sköter sina tänder, får bort bakteriebeläggningar så att man förhindrar att det här uppkommer på nytt. Och om vi tittar på nästa bild så är det samma patient då några månader senare. Oj, vad snabbt det reparerar sig. Ja, det reparerar sig, men samtidigt ser du att man ser såna här så kallade svarta trianglar mellan tänderna där vävnaden är förlorad och där man har det käkbenet alltså har smält undan och när inflammationen läker ut så drar sig tandköttet tillbaka. Och det kan vi inte lätt bygga tillbaka igen. Men samtidigt kan vi ju nu då förhindra att sjukdomen löper vidare. Mm. Hur många människor möter du som... För att vara en läkare som först träffar en patient som har väldigt dålig andedräkt till exempel. Det är också en väldigt känslig sak. Och du som tittar i munnar och så, vågar du säga det eller drar du för det? Nej, jag drar mig nog för det. Men jag hade faktiskt en patient där för några veckor sedan som sökte på grund av dålig andedräkt som plågade honom väldigt, väldigt mycket. Och då är det lättare, för då är det ju tydligt och klart. Och vi försökte bena ut hans kostvanor och hans livsvanor och det var nog väldigt tufft, tufft för honom. Jag tror att vi har kommit en bit på väg. Du sa att din professorskylt hjälper dig lite grann att kunna ställa de frågorna, men du drar dig som privatperson. Ja, alltså det här med munnen är ju väldigt laddat och inte minst dålig andedräkt. Att liksom knacka en person på axeln och säga att du luktar inget vidare, har du tänkt på det? Och även inom professionen så är det inte alldeles självklart. Bland dina tandläkare själv och kollegor. Ja, precis. Så är det inte alldeles självklart att man tar upp de frågorna om inte patienten själv leder in en på det. Och det är klart, har man en skylt som det står professor på, då är det lite lättare. Du får ta sats kanske lite grann och säga det. Ja, man får göra det. Mm. Och samtidigt ska man då veta att merparten av den dåliga andedräkten har sin ursprung i munnen. Att man har skött sina, borstat sina tänder dåligt, skött dem dåligt med tandsten. Ja, man har fått en överväxt av såna här bakterier, svavelosande bakterier. Mm. Och de kan man faktiskt komma till rätta med. Göra rent tungan och tungkrypter och göra rent mellan tänderna. Vi brukar ju tipsa folk ibland om att lukta på tandtråd när man gör rent mellan tänderna. Och då kan man få en liten aning om vad det är som bidrar till den dåliga andedräkten. Man känner i hela kroppen att det här är liksom skam och skuld, att man inte har skött och så vidare. Mm. Att det finns så mycket starka känslor kring munnen. Vi ska ju också prata om vitare tänder. Det vill ju nästan alla människor ha, för det är ju idag också en status. Symbol, inte gula och gråa tänder, utan vita tänder. Jag har en uppsjö grejer här framför mig. Och vi ska också få titta i studion på hur det går till när man får vitare tänder. Men vad säger du allmänt om det? Det är massor med grejer här man kan köpa på varuhusen. Och... Ja, det finns massor med verkningslösa produkter. Ja, det är så det är. Ja, man kan säga att de produkter som har god verkan och som då har väteperoxid eller motsvarande mellan 0,1-6%. De får bara saluföras till tandläkare. Så allt det som saluförs till konsument direkt har en mycket, mycket begränsad effekt, får man nog tillstå. Jag tror apoteket har tagit bort nästan allt och har någon produkt kvar bara. Så, och en del av de produkter som finns, de har då utövar sin effekt genom att
ha lite överdriven slipeffekt istället. Och det är ju inte så gynnsamt. Nej, du ska få utveckla det lite mer sen tänkte jag. Men vi ska också få titta på den metod som vi ska testa här i studion. Så får du göra ditt expertutlåtande där. Men nu ska jag tala om någonting som finns på YouTube överallt. Nämligen oil pulling. Det här som jag har framför mig här är kokosolja. Och det här ska man stoppa in i munnen. Och så ska man hålla på och greja med det där i munnen i ungefär 15 minuter. Då tar det bort bakterier och förhindrar sjukdomar eventuellt. Och dessutom så får man vitare tänder. Och jag ska prova. Du får prata nu, för nu kan inte jag prata. Tror du på det här, Björn? Jag får ju se. Och vilken dramatisk skillnad man såg direkt när man tittar på det. Alltså det finns faktiskt några vetenskapliga studier när det gäller detta med oil pulling som visar att det har effekt som är jämförbar med en del av de väl beprövade munsköljmedlen, som till exempel klorhexidin är en verksam substans i en del munsköljmedel. Men det har aldrig effekt i de djupare lagren av infektion eller biofilm som man säger i munnen. Ytan kan man säkert påverka. Och jag vill bara säga, vad du än håller på att vispa runt i munnen 15-20 minuter har säkert effekt. Jag ska säga att det är tydligen 1000-årig tradition inom ayurvedan, så att det finns nog olika syn på det här, men det är enormt populärt på YouTube kan jag säga. Ja, och det finns mycket galenskaper som är populärt på YouTube. Därmed inte sagt att jag menar att detta är galenskap. Jag tycker att egentligen allt som gör att man intresserar sig för oral hälsa är ju en bra sak. Men man ska vara klar över att detta inte ersätter mekanisk rengöring, tandborstning. Nej. Och framförallt ersätter det inte regelbundna besök hos tandvården. Nej, det är viktigt. Gå till tandläkaren. Men det här är inte så äckligt som det såg ut faktiskt.